Till slut då, förlust i seriefinalen mot Älvsjö. Kan du berätta lite? Ja, det är väl en tight match. Men vi gör lite mål och sen släpper vi in och sen... Ja, det är inte 100%. När vi gör det vi ska så är vi bra, men annars så läcker det in. Det kändes som ni kom ut starkt. Jo, men det gjorde vi. Sen vet inte, våran femma körde ut starkt ganska bra efter första bytet. Sen tappar vi har chanser, men vi gör inte mål. Så att, ja, jag tar på mig ganska mycket av förlusten idag. Men vad är det som saknas idag, tycker du? Det är det där sista. Vi kommer ju fram, liksom, men sen att få in bollarna. Vi har ribbor och sånt. Den sista touchen är liksom inte där. Vad säger vi om publiken idag? Ja, den är ju helt fantastisk. Det är så sjukt tråkigt när de får komma och se en förlust. Men nej, alltså jättebra och stödet är ju fantastiskt. Så att det kan man inte klaga på. Hur skulle du sammanfatta din egen säsong så här långt annars? Ja, lite upp och ner. Men bra, ja, på slutet. Jag tycker jag har vuxit in i det bra. Det var lite svårt i början med nytt spelsystem och sådär. Men ja, stabilt. Intensiv period ändå. Onsdag, DM-final mot Hagen då? Ja, just det. ja, det blir kul. Vi mötte ju dem i finalen av Storvreta-cupen. Så det var en kul match. Men ja, det ska bli kul. De är ju ett fartfyllt gäng, så vi måste vara på tå. Så ska vi ta hem det. Sen redan till helgen då, Falun Ungdom här hemma. Precis. De har ju varit lite upp och ner, de. Men de har också vunnit som mot Nacka, tror jag att de vann. Så vi får absolut inte ta den matchen för givet. Så det är bara att köta på den här veckan med bra träningsvecka och sen köra över Falun för revansch.